Du har ju så tagit dig an ganska många TV4-profiler, som vi kallas, och gjort parodier på. Din senaste, Marcus Oscarsson. Ja, den politiska experten. Ja, just det. Alltså, är han svår att göra? Hur gjorde du för att liksom fånga honom? Ja, alltså, när man gör så där, man måste träda på vad, för det första, varför det låter som det gör. Ja. Eller varför de låter som de gör, helt enkelt. Ja. Och Marcus Falser, han är ju precis med SVT-profilen Hans Viljus. Ja. De är från Kalmar. Och för om man pratar kamaritiska så här och drar på orden och så där och så vidare, och den biten av det då, va? Så, och så pratar man om en bild. Om, så här, Hans Viljus, han var ofta gamla svartvita fotografier för SVT. Ja. Året 1914 och så vidare, eller 44. Och så om man säger på kamaritiska bild, så här, året 1944. Och bakgrunden ser vi då Stalin. Men vad Stalin inte vet. Men om man då tar lite äldre röst, lite ålder på det, året 1944. Och bakom står Stalin. Och sen lägger man lite så här dramatik fram, vill dramatisera det. Året 1944. Bakom står Stalin. Men vad Stalin inte vet är att allierade smittade planer bakom hans rygg. Så här. Och då får man fram det. Ja, det är Hans Wilhelm. Men det är alltid kalmaritiska. Det börjar med kalmaritiska. Det är samma som med Marcus. Det börjar där? Ja, det är kalmaritiska. Man säger, ja, det är Socialdemokraterna här. Och efter coronan så har de vunnit röster. Men, och så är han väldigt ivrig. Så har han varit med rösten. Har lite skriftlare. Och Socialdemokraterna här. Och så Moderaterna på den sidan. Och då vill jag stoppa. Du har 25 på den sidan. Och då får du stoppa på den sidan. Och då får du stoppa på den här sidan. Men vad ska de göra? Vad ska de göra? Då får jag väl en chans. Så långt har här Moderaterna här. Och består av en pyramid på det här viset. Och ska vi göra så att de du är frågan, vad ska du göra? Vad ska du göra? Och då blir det sådär. Robert Gustafsson!